där nere i backen. Men då är väl det tveksamt om han når Aunli. Det tror jag inte han gör. Nej, han är väl, blir ganska hårt där. Han går nog in på en andra plats här, skulle jag tro. Ja, men han kommer att vara en bra bit efter Ove Aunli där uppe. Där går tiden ut för Keves Niemi. Och då har han en bit fram till passeringen. Och jag tycker nog att finländarna ser betydligt mer sliten ut än vad norrmannen gjorde. Där stannar klockan 20.56,7. Han är 8 sekunder efter, alltså 8,1 för att vara exakt. Aunli, Keves Niemi, Batshuk, Mikkelstrass är de fyra bästa där. Och titta på startlinjen nu. Där står nummer 88, Thomas Wassberg. Mycket revanschsugen efter medaljmissen på 3-milen där han var fyra, bara några sekunder ifrån bronsmedaljen. Thomas Wassberg med mängder av meriter bakom sig. Aunli har förlorat så mycket, nästan 20 sekunder mellan 6,8 och 9,4 kilometer. Herkulen kommer och det här blir en bra tid. Oj, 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 oj! Här kommer en ny ledare i tävlingen, det kan vi ju säga redan nu. Oj, oj, oj. Nummer 58, Kari Herkönen ifrån Finland kommer att ta ledningen vid 6,8. Och Sommar kommer att ta ledningen. Där passerar 54, Likely från USA. Herkönen får 20,19,3. Det är inte klokt så fort han har åkt. De finska ledarna idag varnade för Herkönen. De sa att Herkönen blir farlig. Han har kanske varit den genomgående bästa hemma i Finland på korta lopp. Oj, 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 oj. Och den här sträckan behärskar han. 15 kilometer brukar han orka att åka fort distansen ut. Han är alltså 30 sekunder före Aunli. Och då vet vi att Aunli har tappat mark mellan 6,8 och 9,4. Det kommer svar någonstans förhoppningsvis han, där nere, va? Han är längst ner i det här klungan. Där har det gått 20,19. Och nu är alltså Svan ifrånåkt utav Herkönen med ett antal sekunder. Frågan är om det är för många eller om Gunde kan göra någonting åt det här på hemvägen. Ni ser att klockan kommer att stanna om en liten stund, men Svan är alltså efter. Men han kommer att vara tvåa väl där uppe, eller är han trea bara? Tvåa är han på 20.40,5. 21 sekunder, det är väl precis vad Gunde ska kunna klara av det på Herkene. Vi spekulerar i det att det är 20 sekunder, då kan han kanske klara det på den återstående biten, men det får nog inte växa nu till 9,4 inte. Då vet man inte hur det går. Här kommer Herkönen vid 9,4 och då har han minuter på sig för att straffa Keves Niemi, och det kommer han självklart att göra. Då har Herkönen gått också bra mellan 6 och 8. Oj, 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 så han åker finländare. En klar ledning alltså för Herkönen då vid 9,4 kilometer. Vad säger du om hans framfart? Ja, han blir svår idag. Dagen klart efter Herkönen. Det är Vanzetta, ett av ledaren som ligger där. Han är alltså långt efter då. Där uppe, Svan. Han är 55,2 sekunder efter Herkönen. Och Vanzetta är 32 efter. Vanzetta är tvåa efter Herkönen. Och före Kirvel TV. Vad säger du om det då? Ja, det här kan nog inte Gunde göra någonting åt tyvärr. Det här verkar för mycket. Nu är han för långt efter för att kunna ta igen så. 20 sekunder kvar att köra ungefär fram till målet. Och så stakar han och stakar han och stakar han. Och så tar han i för allt vad tyget håller. 41,50. Där ni ser ju att han kommer att ta ledningen före Ove Aunli. En betryggande ledning så här långt. Skrivs ner med mål där på 41,57,4. Och då leder finländaren just nu. Men bakom kommer ju Herkönen med fruktad hastighet. Det är mycket trött Keves Niemi som ni ser. Och vi väntar på Wassberg vid 6,8. Wassberg med 88 i startnummer har varit ute i 20 och 45. Herkönen hade alltså 20,19. Och han har passerat tidskontrollen. Det har han gjort, ja. Vad får vi på Wassberg då vid 6,4? Har vi fått den tiden? Wassberg, 20,24 har Wassberg. Och då är han 5 sekunder efter Herkönen där uppe. Helt fantastiskt, det här kommer att bli Solt som hade åkt bra dit upp också. Och sen Vanzetta.
Det är Finland, Sverige, Italien, Italien just nu alltså. Jag tycker på hastigheten här, det ser ut precis som när han åkte hem VM-testet här i Orsa här i julhelgen. Då gick han på i den här stilen. Här har vi Herkunen på väg in mot mål. Var är Herkunen? Där borta är han. 200 meter kvar att köra. Han har varit ute i 40 och 25. Och Herkunen kommer att ta en överlägsen ledning nu när han går mot målet. Är det världsmästaren Montro som kommer här? Är det världsmästaren från Finland, Kari Herkunen? Det kan vara så, men han kan också få svår konkurrens utav Thomas Wassberg, det ska ni veta. Herkunen tar ledningen där på 40-42,7 och har gjort ett fantastiskt fint lopp rakt igenom. Kari Herkunen ifrån Finland. Mycket, mycket duktigt genomfört från hans sida. Men bakom kommer alltså italienare och trycker på. Och bakom kommer också Wassberg, där kommer han. Wassberg är då efter, som ni ser, han är 9 sekunder efter Herkunen. Han har förlorat mark till Herkunen mellan 6,8 och 9,4. Men Wassberg är på andra plats och vilka kraftiga stavtag han tar där uppe nu när han blir sekunderad utav svenskar. Här ser ni Thomas i aktion och nu har han då bara 5,5 kilometer kvar att köra. Stå på nu för allt vad tygen håller nerför backarna, Thomas. Håll inte igen någonstans utan kämpa och kämpa och kämpa. Det behöver du. Sluttiden här har vi då Herkunen. Här kommer Gundersson. Här kommer Gundersson som ni ser. Men hans tid är ute för länge sedan jämfört med Herkunen. Nu har Gunde 30 sekunders körning kvar. Och vad har han gjort av italienaren? Har han åkt ifrån honom på slutet här? Ja, det verkar att så. Ja, han syns ännu inte i bild. Han körde från italienaren med 100 meter här. Oj, oj, oj. Då har Gunde åkt mycket fort på slutet. Men där bakom ser ni att italienaren kommer. Och Vanzetta kommer att slå Gunde Svan idag. Där råder ingen tvekan. Gunde i mål där på 41-47,4. Och då är han faktiskt tvåa just nu. Han slår ju Kirvesniemi med 10 sekunder. Men än snabbare kommer italienaren här. Väl, som är mycket trött nu mot mål. Men som kommer att ta en andra plats när han skär mållinjen där på 41-33,2. Vanzetta Italien, Giorgio i förnamn. Gör ytterligare ett mycket fint lopp. Han var ju sjua på 3 milen. Och nu blir nog placeringen än bättre för hans del. Ja. Gunde Svan är alltså som är del. Här kommer det sålt, va? Och nu börjar det närma sig här. Nu har klockan gått på 14 minuter. Nu måste Wassberg dyka upp här snart. Det sålt kommer ju inte väl att kunna straffa Herkunen. Var är han någonstans, den här lilla italienaren? Han har inte kommit in i stadion nu, än. Nej. Och nu är det Wassberg vi väntar på. Nu börjar det vara kärvt här. Nu är det Thomas Wassberg med nummer 88 som är mer intressant än Desolt. Ja visst, Desolt intressant. Där är han. Det är den sista bron som han passerar. Och så kommer han då strax in i stadion. Och ser vi någonstans här Thomas Wassberg? Nej, det gör vi inte. Nu dyker Thomas upp där borta. 88. Så har han varit ute i 37,45. Han har 23 sekunder på sig till vår passering för att göra någonting åt Herkunen. Och det kan bli kärvt det för Thomas Wassberg, tror jag. Ja, det gör det nog. Här kommer alltså italienaren. Går han mot en medalj idag? Han har 30 sekunder på sig nu. Tiden för Herkunen är borta för länge sedan. Och Carbonen hänger på Wassberg här. Nu får du. Har du Wassberg här ute, ja? Där har vi Wassberg som har varit ute i 38 och 15. Han kommer inte att straffa Herkunen idag, Thomas Wassberg. Och Desolt är i mål. Och strax. Han kommer här, italienaren, och så stakar han för fullt mot en medalj. Gör han det? Han är i mål där på 41-27 och 2 och är då på andra plats. Maurilio Desolt ifrån Italien. Den enda som kan straffa honom nu är väl, ja, var har vi Carbonen någonstans? Han var med Wassberg, släptåg på Wassberg. Han var ju släptåg på Wassberg, då är Carbonen borta. Det är bara Wassberg nu som kan hota någon av de tre. Men Herkunen kommer väl att bli världsmästare i 9 och 10.
Herkulen leder alltså på 40-42. Där har vi Thomas Lassberg. Där är han. Och nu ser ni hur klockan jämförs med ledande Herkulen. Och att Thomas då strax bara har minuten på sig. Men han är ännu inte inne i skidstadion. Utan han ska bort en bit till och vända innan han kommer in. Och där har han minuten på sig. Och då är han inte inne i stadion. Och då kommer, som jag sa tidigare, Wassberg inte att kunna fixa finländaren idag. Strax ska han komma upp på den där bron. Där kommer Thomas. Och så är det en utförsbacke. Och så har han då en minut på sig att köra. Wassberg. Det är det, Thomas. Och nu har han 52 sekunders åkning kvar. Ja, Thomas Wassberg kommer att gå mot en silvermedalj över 15 kilometer idag. Han kan inte straffa Herkulen, men han kommer att straffa Desolt. Som kommer att få en bronsmedalj. Och Thomas Wassberg som förut bara har guldmedaljer i sin samling. Han kommer nu att få någonting helt nytt. Han kommer att få en silvermedalj. Och det är inte så illa det heller. 30 sekunders körning kvar för Wassberg. Som har kämpat och kämpat och kämpat och gjort vad han förmått idag. Men som inte har rått på finländaren Herkulen. Strax är tiden ute som ni ser. Wassbergs tid är ute där för Herkulen som vinner VM. Över 15 kilometer. Finländsk VM-seger alltså. Och det blir Sverige som får silvermedaljen. Och Thomas tappar mössan på upploppet. Och så kämpar han sista meter in mot mål där han är nu. Och är tvåa på 40-56,0. Och så gick också Karvonen i mål bakom Thomas Wassberg. Jaha. Och så stänger han då stavarna i stund. Jag vet inte om han är lite gramsig på sig själv. Att han inte nådde ända fram. Men han ska väl inte vara alltför ledsen. Det är sannolikt inte fy skammens hinder. Nej, det är verkligt bra gjort av Thomas. Vi hade ju hoppat till det längsta, men... Jag vet inte om vi har möjlighet att få upp Thomas Wassberg för en...